börjar med ett löfte. Konst kan förändra världen. Men när vi säger förändra så menar inte vi en enkel omflyttning av positioner eller att lätta på trycket ett tag och få le och vara glad en stund. Vi menar radikala förändringar i de grundläggande förutsättningarna som utgör våra liv. Och det är ett långsiktigt arbete och vi är här en månad. Men att göra om en konsthall till en kollektivverkstad är en politisk handling. Men Johanna och jag har fått Residens Angered med ett samarbete mellan Konstepidemin och Blåställets nya konsthall. Så Johanna och jag har hållit en kurs som vi håller i vårt hem i den gästateljé som vi bor i på Konstepidemin. Och sen så håller vi en kollektivverkstad för att göra affischer vi håller på Blåstället. Jag tror att vi blir bjudna därför att vi jobbar socialt och pedagogiskt och platsspecifikt. Och det var så vi tog oss an den här uppgiften också. Fast det var en ganska svår uppgift som konstnär att på 3 månader göra någon slags förändringsarbete. Även om vi båda tror på liksom konst på ett politiskt verktyg eller aktivitet eller så. Och med potentiell liksom förändring så är det ändå svårt att göra det på 3 månader. Så det var ett så delikat problem som man alltid har som konstnär, tänker jag, att förhålla sig till. Vi tror på att prata högt om konflikter och kulturpolitik. Vi tror på att offentligt dela våra vardagar, känslor och liv med varandra. För vi tror att det ger en grund för förståelse och solidaritet. Solidaritet är basen i en feministisk och konstnärlig praktik. Solidaritet ger plats åt fler och det ger plats åt ilska och kritiskt tänkande. Därför att i solidaritet finns tillit. Det första vi tänkte var att om det här ska vara någon slags bro så ville vi också liksom förankra bron på Konstepidemin. Och det var därför var vårt första förslag att vi skulle göra en kurs som vi har hållit tidigare. Som heter Bländad, en kritisk kurs om vithetsnormer. Bakgrunden till kursen är att konsten, liksom konstscenen i Sverige eller kulturscenen är väldigt vithetsnormativ och vithetsdominerad. Och som ett sätt att bryta det och som ett sätt också att själva ta ansvar för den vithet och de vithetsprivilegier som vi själva får och skapar. Att jobba med liksom att jobba med maktkritik och att synliggöra makt är ju inte kan ju folk bli jätteprovocerade av ibland, framförallt ifall man berättar för folk att du har jättemycket makt och du behöver lämna ifrån dig den makten. Det kan ju förstås vara provocerande och svårt för folk att ta emot liksom. Men jag tänker att det ändå det finns ju den antirasistiska debatten eller den antirasistiska diskussionen har ju växt jättemycket de senaste åren, vilket gör att det på ett sätt är lättare att prata om de här om ämnen som vithetsnormer och antirasism och så vidare. Sen är det väl alltid så här vem det är som ska föra den agendan och vem det är som har ett utrymme att prata om det. Alltså en vanlig erfarenhet som jag själv delar är att man kanske tidigt förstår att andra inte är vita men inte att man själv är vit. Och det är det jag menar liksom att normen benämns aldrig men den tar väldigt mycket plats.
Förstår du? Att andra, att personer som rasifieras, förstår man, är något annat än en själv. Men det är den andra som man benämner, inte sig själv. Och det tror jag är ett ganska stort steg. Eller det är som min erfarenhet av den här kursen. Att det är en viktig förskjutning. Som kan till synes låta väldigt liten. Men som har en stor betydelse för att förstå sin roll. Och förstå hur vitt vårt samhälle är. Alltså jag tänker också att konstnärer kanske borde ha extra lätt eller borde kunna göra extra mycket, tänker jag, för att ta ansvar för sina privilegier, just för att vi jobbar med någon slags gestaltning på något sätt, och där jag tänker att vi verkligen har möjlighet att gestalta annat än vithetsnorm. Så de har fått i uppgift också att gestalta, att ta med sig en strategi, en bild och 5 stycken ord som har med vithetsnormer att göra, och sen ska vi rent kollektivt göra affischer av det här, som jag också tänker är ett bra sätt att gestalta den erfarenhet och den process som folk går igenom i kursen, att det gestaltas i affisch, att det gestaltas i liksom ett objekt, ett konstobjekt, tänker jag, liksom, det är precis den typen av objekt som verkligen saknas. Så att det är liksom, de projekten är inte isolerade från varandra, de spelar över i varandra. Det är så lätt att tänka att det är någonting som ska göras på ett intellektuellt plan, eller någonting som ska pratas fram, liksom. Men att faktiskt jobba rent praktiskt och konkret, att bjuda hit folk från Angereds ateljén till exempel, att samtala med oss, och samtidigt liksom gestalta sina konflikter eller gestalta de samtalen, tänker jag, är så himla fruktbart att prata och göra samtidigt, att det inte finns en gräns mellan teori och praktik. När konsten som rum öppnar sig för mig, eftersom jag inte visste att det fanns när jag växte upp. Och förrän jag kanske då var 18 år och kom in på den första förberedande konstskolan. Så var liksom alla de här platserna som konsten har. Det är det jag menar med plats. Men alla museum, alla rum, alla pengar som faktiskt finns i konst. Det gjorde mig också väldigt exalterad. Men också jävligt förbannad över att de här rummen har förnekat mig. Och förnekas så många andra människor. Så för mig är det nog mycket handlat om att... Det är det jag menar med att ta ett ansvar liksom för att tillgängliggöra de här rummen. Synliggöra dem och liksom använda dem på ett sätt som jag tycker är relevant. Liksom. Och som kan göra dem relevanta för andra människor än de som är specifikt invigda i den här världen. Men det har ju sina begränsningar. Jag menar, att stoppa in någonting i ett konstrum förändrar det ju också. Solidaritet mellan oss är viktigt. Vi vill inte bli fria från er. Vi vill bli med er. Det här residenset, det här konstrummet, det här kulturhuset måste alltid göra sitt yttersta för att nå strukturell förändring av strukturell snedvridning av utrymme och makt. Vi deklarerar härmed den högerrasistiska, heterokapitalistiska, individualistiska, nyliberala, konstföraktande fallocentrismens tid är förbi. Det funkar helt enkelt inte. Allt åt alla, alltid. Tack!